läser en bok ibland. Jag kommer aldrig att röka. Är du ensam? Tipsa verb. Igår. Idag. Imorgon. Nu. Sen. Senare. Ikväll. Just nu. I natt. I morse. Nästa vecka. Redan. Nyligen. På sistone. Snart. Omedelbart. Fortfarande. Ännu. Förut. Platsa verb. Här. Där. Där borta. Överallt. Var som helst. Ingenstans. Hem. Bort. Ut. Sexa verb. Mycket. Ganska. Söt. Verkligen. Snabb. Väl. Hård. Snabbt. Långsamt. Försiktigt. Knappast. Knappt. Mestadels. Nästan. Absolut. Tillsammans. Ensam. Myckenhetsangivande adverb. Alltid. Ofta. Vanligen.
spela något? Sällan. Sällan. Aldrig.